Tja! Idag tänkte jag göra en annorlunda video än vad jag brukar göra. Alltså den här videon kommer inte handla om mig. Jag kommer göra den här för alla YouTubers. Fast den här kommer vara på svenska då. Jag har kollat runt lite på folks YouTube-kanaler. Alla sådana sociala medier. Så jag tänkte dela med mig dem och till slut säga vad jag tycker om dem. Så vi får kolla. Jag håller på att göra om två stycken YouTubers i denna video, på del 1. Vi börjar med Tova Helgesson. Tänker att jag pratar med mig själv, för det brukar jag göra. För jag har inte så många vänner så jag har ingen att prata med. Hur tänker du kring det då? Är du ledsen av det eller? Alltså det är klart det är lite sorgligt ibland när man vill göra någonting sånt här. För man vet att de bara kommer tjata om att de var med på Instagram och de var med i en video och sånt där. För det känns som att de inte gillar mig utan de gillar bara min YouTube. Jag tror det är för att jag har lite svårt att släppa in folk i mitt liv. För att man vet inte om de var vän med mig eller min status till exempel. Alltså det är många som ofta utnyttjar en för status. Aha, så att de vill bara vara med dig för att du har mycket Ja men följare och sådär. precis. Nästa jag kollat upp är då Jockiboi. Som vi kan kolla på nu. När jag först såg det där med Tova, när hon sa att hon inte hade så många vänner på det där just videoklippet, så gjorde det extremt ont i mitt hjärta. Folk som utnyttjar en, falska vänner, massa sånt där skit. Jag hatar sånt. Vem är inte liksom? Jag är ju inte så himla känd, jag har typ 130 någonting följare. Som sagt, ni vet ingenting vad som händer hos oss, med oss eller whatever. Så sluta hålla på och vara jobbiga mot oss. Och Jockiboi då? Jag tycker det är jättetaskigt att folk faktiskt går hem och knackar på dörren. Till dem, blir det. Nej. Det är helt sjukt. Man lämnar folk i fred, lämnar deras privatliv i fred. Som man beskrev i bilden. Man knackar inte på deras största, vad blir det då? Typ, ja, deras, ja, nej, jag finner nästan inga ord. Man knackar inte på YouTubers dörr som man tycker är bra. Tror på gatan, vill säga hej. Prata med dem kanske. Ni vet inte, vi vet inte. Sen har jag sett så många så här hatare som bara hatar på bloggare, YouTubers, allt möjligt. Nej. Det funkar inte så. Vi förtjänar bättre. Det gör hela mänskligheten. Varför göra det så svårt om man kan göra det lätt? Varför hata? Varför göra någonting överhuvudtaget? Var snäll, kolla på videon, likea, tumme ner, whatever. Ni behöver inte hata bara för att ni inte tycker om videon. Slutligen i den här videon då så vill jag tillägga att jag känner inte någon av Tova eller Jockiboi, så inga kommentarer om sånt. Och originalvideon till det där Tova-klippet kommer jag lägga i beskrivningen, så ni kan hitta det där. Hej då. Vi behöver verkligen vänner. Det gör alla. Alla hela jävla världen behöver någon vän. Vänner, hur många som helst liksom. Och sen de som är kända, så de vågar knappt vara med folk för att de vet inte om de vill ha vän med dem eller vän med, ja, blogg, YouTube. Ja, det är de är kända för liksom. Vi behöver sanningen, inte falska människor. Därför är det så många av oss som inte har svarat på YouTube-kommentarer, Snapchat, Kik, whatever. Det är för att vi är osäkra, helt enkelt.
liksom, jag hade gärna velat vara vän med, ja, whatever, vem som helst liksom. Och det är inte bara för att kanske, om den skulle på något vara känd så skulle det inte vara för det liksom. Jag umgås med personer som jag tycker är bra för mig. Och om det är bra för dem också. Jag menar, ja, så sluta utnyttja. Om du ska bli vän med oss, någon av oss, liksom, bli vän, inte utnyttja oss. Som jag hade gärna, jag hade velat bli vän med alla liksom, hela världen helst. Men det går ju knappt. Liksom bara för att folk stöter bort den, för de vet inte om de är vän med, om man vill bli vän eller om man inte vill bli vän liksom. Jag förstår inte. På mänskligheten nu för tiden. Men kanske ni också borde börja så här, gör något snällt för någon annan videos. Det hade varit awesome. Liksom, tänk så glad alla hade blivit. Liksom, YouTubers, bloggare, whatever. Alla blev jätteglada. Alltså visst, alltså, jag kan erkänna att det hade varit lite kul om Jockeboy eller typ Tova hade likat den här videon. Men så, jag bryr mig inte egentligen om likes. Liksom, jag vill bara säga för att alla ska få känna sig trygga, må bra. Så där. Jag är en människa som bryr mig om andra. Jag skiter i vad andra har varit med om. Så där, jag ger andra en chans igen. Tyvärr så finns det väldigt få av de som gör det. Men jag hoppas verkligen att, ja, allting blir bra. Löser sig, att folk faktiskt kollar på det här videoklippet och tänker efter noga. Vad vill jag? Vad ska jag göra? Vill jag bli vän eller utnyttja den? Liksom, tänk efter istället för att bara för utnyttja. Helt jävla hopplöst. Mm. Det var de flesta YouTuberna känner också, tror jag. Men, ja. Och som sagt, jag känner inte någon av dem. Så, ingen fråga om den. Och inga hat-kommentarer. Syns i nästa video. Tja!